Hej alla Brickfans! Det här är Sweden Brickfan. Du kan också kalla mig för Erik och gärna följ mig på mina socials. Och idag ska vi bygga set 42093 Chevrolet Corvette. Kommer med 579 bitar och upp till 8 plus. Och nu ska vi sätta sättet. Här är Chevrolet Corvette. Här är matchen. Så ska vi börja med bygget.